Hejsan hejsan! Jag står i mitt badrum så det kanske ekar lite, jag har ingen aning. Jag ska testa några rengöringsprodukter ifrån Mary Kay idag. Jag tror serien heter Botanical med C, antar jag. För det står det på alla testerna. Och då fick jag även en lapp här för att se vilken ordning jag ska göra alla grejerna. Först så ska man använda en cleanser och den rengör och tar bort sminket och orenheter. Och då har jag fått så här två stycken utav varje. Och den ser bara ut så här helt enkelt. Och efter det ska man använda en mask som tar bort döda hudceller. Och den kan man använda en till två gånger i veckan. Och den ser då ut så här. Så ska masken vara på i 10 minuter. Sen efter det ska man ta en fresh. Förfinar porerna och ger uppfräschning. Och den ser ut så här. Och jag tror det är typ som en liten servett nästan. Det känns lite som det, är ingen aning. Och sen efter det så är det en hydrate. Och den ska då återfukta. Och den ser ut så här. Och då är det så en liten kräm då. Det ska bli jättekul att testa dessa grejerna. För jag älskar att testa rengöringsprodukter. Jag tog med mig så här sminkförtagningar. För jag tänkte att jag skulle ta bort sminket först. Det visar sig att den där rengöringen ska ta bort sminket. Så vi får hoppas att den gör det. Men när jag ska rengöra ansiktet med rengöringen. Så ska jag använda en skrubbvante. Alltså sminket jag har idag. Det är bara ögonbryn och brunkräm. Fast den är typ lite borta. Men ja. Ja, nu ska jag börja då. Och då ska jag först skylla ner ansiktet lite. Så att det är lite fuktigt och så. Kan det bli lite väl blött kanske. Ja. Så då börjar med då att ta en sån här cleansing grej. Rengöring. Det var så mycket i denna. Så jag vet inte för jag behöver något mer. Vi får se. Jag lägger lite. All over the place. Nej, ansiktet. Så. Okej, man ser ju att den tar ju bort sminket. Nej, vi köper detta. Nu sköljer jag av ansiktet bara. Okej, nu är jag väldigt röd här för skrubbandet. Men nu så ska vi då ta ansiktsmasken. När man använder sån här skrubbhandske, då verkligen den tar bort, alltså då hjälper det att ta bort pliter och komma in överallt typ. Och här hade jag ju pliter. Och nu känns det ingenting. För pliter är typ som små pluppar som man typ känner av liksom. Men nu är det liksom jättelent här. Och sminket gick ju bort jättelätt. Så att jag är väldigt nöjd med denna rengöringen. Jag får testa den lite mer också så jag är en kvar liksom. Men nu då så ska vi ta ansiktsmasken. Det känns som att det är mycket mer i den här än bara i rengöringen. Fast när man köper de här är ju liksom större produkter. Men i de här testen i alla fall. Ja, då är den bara helt vanlig vit. Ser ut som en hudkräm. Den har lite sådana här pluppar i sig till man. Jag antar väl att det typ ska åka in i huden. Jag brukar använda så här ett tjockt lag med mask när jag kör det. Så, nu ska jag låta detta vara på i 10 minuter. Så att vi startar tiden nu. Okej, jag kommer tillbaka efter 10 minuter. Då var tiden slut. Eller då? Vad säger man? Jag ska ta av den. Den är så här. Alltså, själva de här kulorna har ju typ sjunkit in i huden. Så att vi tar väl helt enkelt och sköljer av ansiktet. Om hjälp vad röd jag blir nu. Jag blir typ rödare och rödare. Hjälp! Den känns jättelen. Bara len och typ inga porer alls. Alltså det är verkligen helt slätt här. Det är ingenting alls. Och det känns jättemjukt. Som en babyrumpa. Och jag har inte känt på någon men man kan inbilla sig. Nu går vi vidare till nästa steg som var då den här freshen. Det är som en våtservett. Det känns jättefräscht nu när jag använder den här servetten. Nej, men nu känns det jättefräscht. Jag bara ha ha ha. Det var nice. En bra refreshing. Nu tar vi då sista steget och just nu känns min hud jättelen och underbar. Så att då tar vi då krämen. Så, det är mycket kräm. Då kör vi väl bara över hela ansiktet. Jag tror det var nog lite mycket kräm så det är bra att det är tillräckligt mycket på. Nej, nu har jag helt enkelt testat alla dessa grejerna.
fyra grejer. Det var först så tog jag en rengöring. Och den tog ju bort sminket galant och alla pliter och sånt där. Med skrubbhandsken också. Sen så tog jag ansiktsmasken och alltså porerna var liksom ingenting. Alltså det fanns ingenting där, så det var inga porer alls. Man känns jättelen och sånt. Sen så tog jag den där servetten och då kändes huden så jättefräsch och ja, den var nog favoriten tror jag. Och sen så var det då krämen och den gör huden ännu mer så slätare, mer så här återfuktande. Jag ger faktiskt dessa produkterna 5 och 5 poäng. Jag tycker faktiskt att de är jättebra. Och det, jag är jätteglad också att, att jag har en till uppsättning. Om man säger att man kan göra det en gång till någon gång. För alltså huden känns jättelen och fräsch. Och ja, jag brukar ha så här poler, massa poler och så. Och nu är det verkligen ingenting. Det är jättelent över hela ansiktet. Och jag är jättenöjd över dessa grejerna. Och här är en bild på hur originalprodukterna ser ut. För jag tipsar dem faktiskt väldigt mycket. Och jag brukar inte testa grejer från Mary Kay, inte sminkprodukter eller någonting. Så att det var väldigt, väldigt roligt att jag fick testa lite rengöringsprodukter. För jag gillar verkligen rengöringsprodukter. Och jag hoppas helt enkelt att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hej då!